Ikväll klockan 9 går han upp på scenen på Stortorget i Kalmar. Och strax innan dess fick 9-åriga Liv chansen att träffa sin idol Måns Zelmerlöw. Hej. Hej. Jag har några frågor till dig. Okej, berätta. Är du kär i någon? Nej, jag är inte kär i någon just nu. Okej, nästa fråga. Vad gillar du att göra på sommaren? Jag gillar att snickra. Jag gillar att åka båt. Jag gillar att spela paddle och tennis och fotboll. Vad fick dig att vilja sjunga Heroes? Dels var det en jättebra refräng tyckte jag. Och sen var det väldigt cool i liksom det här gitarrintrot och så. Och sen så tyckte jag det var ett väldigt fint budskap i den. Om att vi alla kan vara hjältar och alla kan ställa upp för varandra. Det var alla frågor som jag ville säga till dig. Är det sant? Tack, ja. Liv. Ja, hejdå. Hej. Apropå Heroes, kommer du köra den ikväll? Ja, det är svårt att skippa den. Hur trött är du på låten hittills? Inte alls faktiskt. Den är fortfarande lika rolig att köra. Men det har jag märkt med typ Karamia och så. Det tar 3-4 år, sen så börjar man tröttna lite. Och sen gör man nya versioner av det. Och då får man liksom, kommer de igång igen. Det kommer nog dröja innan jag tröttnar på Heroes. Är du peppad för ikväll? Jätte. Det ska bli svinkul. Och jag har hört att det kan bli hur mycket folk som helst. Jag hoppas det. Vad har du för relation till Kalmar annars? Inte så mycket egentligen. Jag har... inte mer att man säger Kalmar. Det är väl den enda relation jag har.